under den där balkongen där och Kikki. En ska få, han ska, vad heter han? Paulsson ska få gå. Så fixar vi så alla får. Var ska ni gå efter det här då? Det vet jag. Jag var på Empes och köpte en... Han åtta vaknade man klockan två. Jaha, det var den kvällen. Ja, gud. Vad festivalen nu? Vad pigg och bärsmorna imorgon. Ja, ja. Den är en fin vingång. Ja, men hur går det just? Jag är fortfarande kvar i Kiruna. Du är det? Ja, alltid blir. Ja, du är så. Jag ska ju bygga för hela den nya Kiruna. Jag ska ju skola mina barnbarn till snickare. Är du snickare själv? Va? Jag är jag känner inte ett filmar du. Nej. Det var en som har flyttat här från 67. Jansson. Ja, jag kände jättemånga. Jag har flyttat 63, 64. Ja, då. Nej. Första året. Vad länge sedan då? Nej. Så går jag och filmar. Vad heter det? Marianne Mer. Rosted. Jaha, då ja. Känner jag Roger va? Jajamän, det är min kusin. Jaha, det ser nog vara dig. Ja. Du. Det är du som är Larre. Jo, buslar. Nu får du se. Ja. Okej. Tack. Och vem är det här nu? Jaha, ja, då kände jag ju. Och du ska du sjunga den där? Okej. Ja, nu känner jag inte alls igen. Very lovely today. Nu känner jag inte alls igen. Vad heter du? Ja. Ja, lite sådär. Oj, upp. Han är i farten. Tjena. Jag sjöng för. Jag kommer ihåg när han fick ett drag en gång. Jaha, nu lägger jag av för det blir sensigt.